Ja, nu ska vi prata om protein som har blivit en enorm business. Jag stod ju och visade de här förut, de här barsen som en del tänker det här är en bra lunch istället för en kexchoklad. Och det är det ju kanske. Kexchoklad är ingen bra lunch. Nej alltså. exakt. Allt ju relativt. Ja. Välkommen hit Kristina Andersson. För det här är ju väldigt många som tjänar pengar på det här. Ja, protein har ju blivit det liksom, kanske starkaste säljargument nu i livsmedelsindustrin. För att man tror att man går ner i vikt va? Ja, jag tror att det finns så mycket i det, men framför allt finns det en övertro på att ju mer protein jag får in mig, desto smalare blir jag. Just det, Man är inte hungrig och man ja, håller sig. Men du, om man bara tittar... Vi, eh, Anette, som är vår redaktör, hon var inne mm. i en vanlig mataffär och eh, överallt så hittade man då eh, kvarg, proteinberikat... Alltså, allt. Till ja. och med bröd var protein. Ja, exakt. Mm. Eh. Ja, jag vet inte riktigt. vad. Alltså, det är ju <laughs> extremt mycket. Det är så många produkter som, eh, alltså, som är proteinrika i grunden mm. som vi till och med har börjat proteinberika ytterligare. Kan du ta någon av de produkterna? som har det? Vi har ju till exempel proteinberikad mjölk. finns ju. Mm. Mjölk är ju proteinrikt. Så det behöver man inte det tillsätta finns... något extra? Nej, absolut inte. Och mm. samma sak med... Det finns ju proteinberikad keso. Men mm. är, mm. är det dåligt att äta de här grejerna? Då? En del innehåller ju rätt mycket socker också. Alltså, problemet är ju att ta ut ett livsmedel och säga liksom, bu eller bä mm. så länge det inte är extremt, är väldigt svårt. Mm. För att allt handlar ju om hur det ser ut sammantaget. Mm. Men problemet är ju att då har vi ju tagit ut protein ur sitt sammanhang. Tagit ut ur mjölk, till exempel. Mm. Och då tillför vi ju sen bara själva proteinet. Mm. Men näringen som fanns i mjölken, den har vi ju liksom kastat bort. Då. Ja, just det. Som var det. Men är det drastiskt att göra så här nu? Då? Nej, det tycker jag inte. Nej. För Nu ska du visa vad vi ska äta istället. Då, då slänger jag alla de här grejerna. Ja. Så. Vanilj. Så. smak ja. med protein. Ja. Och... Det blir ju godare, och då äter vi mer. Ja, precis. Så då blir <här> det tvärtom. Proteinknäcke. Ja, men det är lite roligare med proteinbröden Det är ju mm. att då helt plötsligt blir ju brödet proteinkällan. Och Då kan man ju fundera vad jag ska lägga på det. Mm, för för jag... du måste ha i dig... Ja, men då är det ju en kolodrott. Då ska jag kanske lägga en vanlig brödskiva på den. Annars tar man ju en brödskiva och lägger ägg på. Så. Och de här också som har blivit big business. Okay. Ja. Eh, och då ska du ta fram vad du tycker istället. Då. Ja, men Helt vanlig mat. Mm. Det behöver inte vara så mycket mer komplicerat än så. Det är kanske många som inte vet heller att det finns protein i havregrynsgröt. Liksom. Nej, men exakt. Mm. Det är ju det också. Vi missar ofta att vi är så fixerade vid de här klassiska proteinkällorna som ägg, fisk, fågel, kött och så vidare. Men faktum är att det finns ju en massa protein i spannmål, och i nötter och mm. i grönsaker och så vidare. Mm. Man behöver absolut inte så mycket protein som man tror, får man en känsla när man tittar på dina siffror. Ska vi titta mm. på vad en normal människa, som är inte supertränar och så Människor i allmänhet. Ja, så Det här är ju den rekommendationen vi har generellt. De nordiska näringsrekommendationerna. Och det handlar ju om att det är friska människor och det är den stora massan mm. och vi ska hålla oss friska då är rekommendationen 0,8 gram per kilo mm. så Jag tar alltså min vikt och så multiplicerar jag det med 0,8 mm. och då får jag reda på hur mycket protein jag behöver. totalt Kan sett. man då säga generellt att det är mycket mindre än vad vi tror? Absolut. Det här är mycket mindre än vad vi tror. Mm. Det här är ju det som jag har tagit fram. Mm. här. Nu har jag räknat på en person som väger 70 kilo, mm. eh, och då räcker ju det här för att få i oss tillräckligt mycket protein. Det här är frukost. Havregrynsgröt ja. med två deciliter mjölk. Och bär. Och bär. Mm. Eh. Och då är det havregrynen som innehåller bland annat, förutom ja, mjölken, och sen för och protein. Mjölken också. Ja. Ja. Här har vi nötter och två frukter. Och det är nötterna som innehåller protein. Exakt. Mm. Yes. Och här har vi lax. och är att när jag skulle få ihop detta var min största utmaning. Skulle mm. säga. För när vi inte ska ha mer än 0,8 gram per kilo kroppsvikt ja, då landar det på 75 gram lax. Så lite behöver så man, man äta. Exakt. Till. Men massor med potatisar har du lagt. Det skulle man ju också akta sig för. Ett tag. Nej, det är fel. Nej, det, Nej. Det, ja. Och så ett mellanmål till. För exakt. Du tycker att man ska äta mellanmål. för att... Ja, och annars kommer jag ha en utmaning att få i mig allting. Detta ja. blir skapligt lite kalorier också, faktiskt. Mm. När man väljer så den här typ... ut för många. Ja, men det handlar ju om att välja sånt som man kan få en stor volym av. Mm. Och så... så att man känner sig mätt. Helt Exakt. Enkelt. Och Sen så körde jag vegetariskt till middagen. Mm. Var ligger i proteinet? Ja, men I råriset, i broccolin, i spenaten och i eh, kikatsbiffar. Mm. Och Det är intressant, för jag tror de flesta tänker mjölk, ägg, kött, Exakt. smör. Och ja. så räknar vi bara på det, och så mm. ser vi inte resten. Om vi tittar på, Du har en grupp till här. Ja. Och det här Nästa är? Nästa kategori. 1,2 till 1,4 gram per kilo kroppsvikt. Man har sett att äldre personer har en vinst av att öka proteinintaget. Mm. Och det handlar om att vi tappar ju muskelmassa när vi blir äldre. Mm. Och det kan man sen koppla till ökad risk för sjukdom. Vad ska man säga för ålder när man börjar tappa muskelmassa? Oh, det är ju det är inte en dag så här. Nej. Nu fyllde du 60 ja. och då hände det. Mm. Så att, ja. En äldre pratar man väl över 65, mm. egentligen. Men att höja upp det något kan då motverka den här nedbrytningen av muskelmassa. Mm. Och dessutom samma sak för uthållighetsidrottare. Mm. Att Där är också rekommendationen från SOK lite högre. Mm. Och Det är fortfarande ganska lite mot vad man tror när man ja, käkar protein. Ska vi då öka på den här mm. så får vi ju lägga till ett ägg till frukosten. Mm. Vi kör en klassiker, så tar vi kvarg. Utan, utan proteinberikning? Ja, vanlig. Enkel. Det blev det lite för att jag skulle få till att enkelt kunna lägga till. Man ja. kunde ju valt ett annat, en annan... Vad kunde man valt istället? Ösa på med lite mer nötter? Ja, men då sticker ju energin iväg, okay. så att det ställer till det. Vi får lägga till, äntligen, har jag tänkt säga, lite mer mm -hmm. lax här så vi kommer upp i 125 gram. Mm. Och sen så tar vi mer mandlar, mm. eftersom att de också är proteinrika. Mm. Och så kan jag ha ett ägg. Förslagsvis då i biffarna. Det där biffarna. ser ut som jättemycket mat. Det är inte så Vi mycket kalorier. Vi på, håller på ungefär 2000. Så äter man det här och vill gå ner i vikt för att man ligger för högt... Ja, det beror på ja. vem du är och mm. allt sånt. Men, nu, det är beräknat på en person som väger 70. Exakt. Och Annars ja. får man ta bort lite av det här? Om man väger mindre, menar jag? Ja, exakt. Mm. Ja. Då är ju inte behovet så högt. Nej. Nej. Ja. Och sen finns det de som tränar väldigt mycket, va? Ja, och då om det är muskeluppbyggnad. För mm. Där har man ju sett att, också att det finns en vinst av att öka proteinintaget. Mm, de det... vräker ju i sig Ja, de gör ju det. och jag skulle mm. säga att Där har det också blivit lite snett för man tror ju mer protein, desto större muskler. Mm. Och det stämmer ju inte heller, utan Aha. där finns ju ett tak. Eh, överhuvudtaget att vi pratar om att behovet är mer, vi behöver mer när vi tränar är ju ett problem, för att det utgår ju alltid från i förhållande till något annat. Mm. Och Mer än grundläggande rekommendationer, ja. Men det är inte samma sak som att du behöver mer när du börjar träna. Mm. För det det finns ett tak där kroppen mycket. inte kan... Tillgodogöra sig mer? Eller, det eller där man ser att den här proteinuppbyggande signalen blir inte större. Nej. Och Då är det lite onödigt att lägga det på... Mm. Dessutom så finns det en vinst om man vill gå ner i vikt. Mm. Dels, protein är ju det som mättar bäst. Mm. Så att då kan jag komma och hålla det är mig väl mätt det som har hållit liv i den här myten. Exakt, väldigt mycket. Ja. Mm. Så då kan jag liksom göra klokare matval. Dessutom så har man sett att om man ligger på ett kaloriminus mm. äter lite kalorier, vilket man behöver för att gå ner i vikt, mm. så finns det en fördel att äta mer protein för att upprätthålla förbränningen, mm. för att upprätthålla muskelmassa. Så hur ska man tänka då, då utifrån dina tallrikar? Ja, ska vi då uppemot de här två... Eh, två gram per kilo kroppsvikt, så mm. blir det två ägg till frukosten. Vi byter den här till att vara en och en halv deciliter kvar. Eh, nu ska vi se, vi får ha ännu mer lax. Mm. Vi är på 175 gram lax nu. Det ut. där är även för den som vill gå ner i vikt? Ja, då får du ju mer protein. protein. Sen är det ju det som ställer till det här nu. Då hade vi ju lite för mycket energi i de här. Mm -hmm. Så att de, får, de får åka. Och så kör vi ett ägg till där i stället. Äggen kommer fram hela tiden. Här. Ja, de gör. Och det, är ju, mm. alltså, det finns ju andra alternativ, vill jag säga. Det är mm. lite för att det är smidigt. Och så kan vi köra en halloumi. Så vi kan fortsätta en hel hålla. sån halomi till? kan man lägga på. Ja, det är en, en hel. Det är 70 gram. Mm -hmm. För det, det här var... är ju en jätteportion. tänker jag. Absolut. Den kan mm. man också då riva ner i biffarna, mm. så blir det gott. Och ja. det här är för den här gruppen? ska vi säga. Ja, då, då är vi uppe på 2 gram per kilo kroppsvikt. Då är det alltså 140 gram protein. Mm. Och vi utgår från en som väger 70. ska exakt, vi säga. Exakt. Så väger man mindre så får man reducera lite ja, på ja. de här tallrikarna. Men poängen är ju egentligen att det här når du upp till utan att behöva... Överdriva och använda tillskott mm. och såna grejer. Så man behöver inte ha de här barsen och alltihop. Om du skulle sitta så där, som det kan bli för mer akut så där jag måste äta lunch, jag vill inte gå in och köpa nåt onyttigt. Vad skulle du ta med dig då? Ja, alltså har jag möjlighet att ta med mig en matlåda så mm. är det ju mm. naturligtvis det Men bästa. Men ägg verkar vara en sån sak. Ju... Allt finns ägg. Det är, är ägg. ju suveränt. Just att det är liksom paketerat. När jag väl har kokt ägget ja. så klarar det ju sig ganska mm. länge behöver inte ha det kylt, Nej. till exempel. Mm. Sen handlar det mycket om att, alltså överhuvudtaget att få till den riktiga maten. Det är mm. ju att ligga lite steget före. Planering, planering, ja. planering. Sen ska ja. man ju säga att självklart om man tar till någon bar och så ibland det är det liksom inte hela världen. Men man får ju komma ihåg att det är oftast inte så mycket näring i dem. Så då måste jag ju hinna fri med all den här näringen mm, någon annan gång. Mm. Ja, Intressant, för det är många som tjänar pengar, många fler som tjänar pengar på det som jag har lagt i papperskorgen. Ja. Tyvärr med här. är det ju det. Ja. Det är de här som borde tjäna pengarna, ja, ja. Och odlarna. Ja. Mm. Men det kanske kommer svenska bönder som börjar tänka på att odla balväxter och bönor och sånt där. Ja.